Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en 18 plus adventskalender och idag har vi inget mindre än Satisfyer Premium. Och jag öppnade precis Satisfyer Deluxe och det var onekligen en besvikelse. Jag hade så höga förväntningar, de förväntningarna bara wow, brakade åt satan. Naughty and Nice som jag redan har öppnat på kanalen är var jättebra, den har jag tyckt om super mycket, den var superfin. Men den har varit lite sådär. Den här kalendern och förra kalendern och Naughty and Nice har jag fått ut av mina kompisar på Lastly. Och för er som inte vet vad Lastly är så är det alltså en hemsida och butik i Stockholm med vuxenleksaker och allt där emellan. Och de har en jätterolig TikTok så jag är jätteglad att jag har fått dem här från dem. Jag har också köpt en stor och en liten Satisfyer kalendern för jag hade så höga förväntningar. Som jag kommer tävla ut på min Instagram. Jag tävlar alltså inte ut någon i den här videon. Varför? Jo, för att det är stor chans att de här videorna kommer bli bortplockade. Och då blir det så tråkigt för då har inte jag några, då kan inte jag välja en vinnare liksom. Så därför så tävlar jag ut dem på min Instagram sen. Hur som helst så ska vi då öppna den här. De hade ett litet lastligt snöre på. Och jag är very excited about it. De har också de här, för att ni ska vara säkra på att de är vet, nya och hygieniska. Hygiene sealet. Och som sagt, jag älskar Satisfyer. Jag tycker att varenda människa med en klitta. Sorry för mitt not so subtle jab at it. Jag borde äga en Satisfyer och då menar jag specifikt då en Satisfyer med med lufttrycks vibration som ni vet att Satisfyer är kända för. Och nu är jag lite rädd att det här kommer vara lite samma skit för det är samma små lådor som var i förra. Snälla Satisfyer, gör inte så här mot mig. Har vi någon fokus? Är det lite ljust kanske? Jag hoppas att ni ser bra ändå, eftersom att det är mitt mörka hår som min kamera inte har anpassat sig om riktigt än, eller jag har inte anpassat inställningarna. Nu hoppar vi in i Satisfyer Premium och tack så jättemycket Lastly för att jag fått den här utav er. Som sagt, ni kan köpa den hos dem, men ni kan också köpa den på andra ställen. Det är många som har de här sexleksakerna, eller sexleksakskalendrarna. Och jag har inga reklamlänkar till Lastly så jag länkar någonting annat här nedanför om ni är sugna på att stötta mig och kanalen. Nu hoppar vi in i lucka nummer ett. Kläder, lägg av. Jag vill inte ha string, såna här trådar. Jag känner mig liksom inte sexig i. Det här är jag bara, jag känner mig inte sexig i det här och sen bara det här är alltså strumpbyxor tror jag. I think strumpbyxor. Gud, I can see myself wearing these. Alltså typ, tänk, okej. Det var access holes. Jajamän, okej då. Men jag gillar i alla fall det här. Det står också sizes S till L. Så jag kommer la inte i de här kanske. Men det är alltså ett par jävla tråd. Tråd. Pantyhose, vad heter det då på svenska? Strumpbyxor. Jag behöver inte lägga in dem i de här jävla påsarna, jag blir tokig. Varför håller jag på sådär? Så plockar jag ur dem igen när jag ska göra min sammanfattningsbild i slutet. Okej, det här börjar ju inte något bättre än, nej. Lord have mercy, det här är inget bättre än deluxen. Varför köpte jag två stycken och tävla ut? Gud vad tråkigt. Skulle jag valt en Naughty Nice istället? Det här är i alla fall en fingervibrator. Man sätter den alltså så här på fingret. Jag drar ut den här flärpen, klickar på knappen. Zzz, ni fattar. Very, very fingrigt av den. Åh gud, svårt att hålla modet öppet hörni. När man har öppnat en också innan som var så här. Okej. Lord have mercy. Varför gör kalenderföretag så här också för övrigt? Har ni två storlekar, gör dem olika. Så att många av oss som gillar kanske lite mer volym på grejerna, alltså lite mer saker, kan köpa båda kalendrarna. Det här blir liksom lite törvligt. Jag undrar om du ändå anledningen att den här dyrare är för att vi kommer få en vibrator extra. Det här är alltså en plugg för bakdelen. Den är gjord i silikon så den är nog ganska mjuk och vad ska man säga, nu gissar jag bara, men jag gissar att det här kan vara lite nybörjarvänligt. Men den är alltså för baksidan utav kroppen. Undrar om den här är så här. Nej.
Den sitter inte fast i bordet. Jag tänkte om den gick och sugpropp. Zaza. Som sagt, ni borde titta på den. Jag har tittat på den mindre varianten innan, så borde ni göra det. För då förstår ni varför mitt humör är så här. I can't do this again. Jag kan inte vara glad i 24 luckor till. Och du blir trött också. Här har vi något lite tyngre. Nu ska det vibreras. Och du vet att det är det enda som behövs för att Maggisen ska vara glad. Något som vibrerar. G-Spot Vibrator är det här. Det är en väldigt klassisk penis. Jag är ju inte så big fan av vibratorer generellt som har batterier i sig. De håller inte lika bra. De är i stort sett aldrig vattentäta, vilket ni vet att jag har pratat om innan att jag tycker om. Och de känns bara mycket, mycket billigare än uppladdningsbara. Plus att du vet, man måste säga att man ska åka iväg någonstans, semester, till sin pojkvän, hem från sin pojkvän, flickvän, partner, vad det nu är. Jag glömde laddan. Nej, men det är så här, nej fan, jag gillar inte det så mycket. Men det sagt så är den här gjord då för att kluckas upp. Good for you. Jag känner också igen den, så jag undrar om vi fick den här förra året. I don't know. Lucka nummer 5. Här har vi fått en lubricant. Och det här är alltså ett glidmedel som också har orgasm gel i sig. Jag ger noll facts nu om hur jag beskriver saker. Jag fluffade upp så mycket i förra videon, så att det går typ inte att prata runt om den här det här ämnet utan att fluffa upp. Jag vet inte heller riktigt hur känslig YouTube är. Det är inte så att det finns en manual bara, åh, ni får beskriva lufttrycksvibratorer på det här sättet. Men inte det här. Det finns ingen som säger så. Okej. Kanske det jag ska utbilda mig. Lufttrycksvibratorer. Goals. Jag har en utmärkt utbildning i det, ska jag säga. Livets hårda skola. Det här är ett bubble egg. Och det här är till för den manliga njutningen, eller någon med en schnabel. Och det här är alltså ett silikonägg, ser det ut som. Man lägger till exempel en sån här produkt i said ägg. Och sen sätter du den på said snabel. Och sen så gör du den vanliga motionen. Och otroligt omtyckt av många, vet jag. Det har blivit en riktig snackis som jag tror att jättemånga av er skulle testa. Superkul på egen hand, om det är några karar, eller snabelbärare snarare, som tittar på detta, eller tillsammans med en partner. 10 out of 10. Lucka nummer 7. Åh, bling bling, jag är ju ändå en skata. Jag tackar inte nej till lite bling bling ens i en sexkalender. Rhinestone body chain. Jajamän, oj. Wow. Vad ska jag ha den någonstans? Ja. Gillar du verkligen när det glittrar? Ska jag... Det här känns ju inte rätt. Eller ska den här vara här? Och den här, aha. Det ska nog vara så här. Ska det nog vara. Okej. Okay. Åh! Som ni förstår använder jag mycket body chains i mitt liv. Okej. Okay. Den här ska nog vara här som en liten chockig luring. Okej. Okay. Åh, so sexy. Och sen så tror jag att den här ska vara runt midjan. Och det förstår ni att den här kommer ju inte vara runt min midja. Fast tänk då länge ner. Jag kan inte... Aha, den kommer exakt halvvägs. Men ja. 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 Jag vet inte hur ni känner. Men det här är en jävligt specifik typ av kink, tycker jag. Att, okej, gillar du bling bling? Jag tänker att jag skulle kunna tända på bling bling. För att ni vet ju, jag är, du vet, glitter och sådär och så. Men, det här är liksom billiga små plastbitar liksom. Det här kostat om 10 öre att göra. Man bara, nej. Nej, tack. Det är bra, pass. Pass, pass. Lucka nummer 8. Åtta. En enkel åtta. I den här så är det silikon beads. Små, ett snöre så här. Till
the rump, the back door så att säga. Och ja, jag kan säga hittills så är det ju exakt en produkt typ som skiljer sig från den billigare kalendern. Och jag orkar inte ens. Jag orkar inte försöka peppa mig själv. Det går inte. Nej, okej, det kanske är två som skiljer sig. Nej. Alltså, jag orkar inte mer. Vi har fått bondage tape i den här. Och jag har absolut såklart, som ni förstår, jag har inga kinks som jag tycker är några konstiga eller något annat. You do you boo, så gör jag mig. Eller Fredrik oftast, men ni förstår. Det här är alltså, men jag försöker inte döma någonting och så. Men jag tycker att det här, de här sakerna är liksom så här, förlåt, men en person som kanske vill spice upp sitt förhållande lite eller göra någonting roligt i vinter med sin partner eller själv och så. Det är liksom så här, vad ska jag göra med det här liksom? Jag vet inte, jag tror inte riktigt att det är på det här sättet som man vill utforska. Eller jag är inte i alla fall, jag vet inte om jag inte är på den nivån eller så, men jag tycker bara att det känns tråkigt liksom. Jag väljer som sagt naughty and nice alla dagar i veckan. Över den här, och återigen, vad är det för skillnad på den här kalendern då? Premium och deluxe, alltså jag måste typ titta nu. Jag tänker, vanligtvis så låter jag bli min telefon när vi spelar in, men jag fattar liksom inte. Jag vill veta vad prisskillnaden är, för jag har ju köpt då. Okej, den här kostar alltså 1000 spänn mer än deluxen som jag öppnade nyss. Satisfy deluxe kostar 1300 kronor, alltså ish. Och den här kostar 2300 kronor. Och hittills, om jag hade öppnat 10 luckor och betalat nästan 1500 kronor, hade det blivit tokig. Och det här är en, som ni förstår, det låter också mycket värre än vad det är. Eller jag vet inte vad ni har för smärttröskel, jag vet inte om jag har en hög eller låg eller så. Men det här är alltså en liten paddel, och nu har jag ju två då från förra kalendern också, så vi skulle kunna spela pingis nu då. Vi har ju ägget här. Ja, ni förstår vad jag menar. Jag är bra på pingis annars. Ja, ni hör ju vilken nivå jag är på. Det här dock tror jag att det är många fler, eller många som är intresserade av. Och var lite våldsamma. Ni som läser dark romance med mig, ni vet ju. Nu skämtade jag med en väldigt unik grupp av människor. Alltså en väldigt nisch grupp av människor. Men jag har inget kvar. Men snälla, vad är det här? What? Va? Det är precis samma skit som det var den andra. Jag tänkte ändå att jo, men nu är den här bättre. Det här är som en liten pung med en liten pung på. Jag tror inte jag får säga ordet pung, men nu har jag sagt pung 4 gånger på 3 minuter. Men det här är alltså en silikonstrumpa till den. Men det ser mer ut som en vante med tummen där. Nej, herregud. Jag orkar inte mer. Nu vill jag bli klar någon gång så jag kan gå öppna en vettig kalender istället. Lukten nummer 2. Åh! Aha. Vinn en, alltså det är en sån här liten tävling man kan tävla i. Så kan man vinna surprise boxes med ett totalt värde av 50 000 dollar. Det är en 500 000 kronor. Jag vill vinna riktiga Satisfyer produkter på det. Det ska jag tävla sen. Åh, det här är i alla fall sånt här vaxljus. Alltså det ser ut som ett stearinljus. Och sen tänder du det och sen så smälter oljan. Och då kan du hälla oljan till exempel på kroppen och massera och så. Very sexy. If I say so myself. Very. Jag vet inte, det är någonting med olja eller? Är det inte det? Det kanske bara är jag. Antagligen. Jag har redan demonstrerat de här idag. Nu ska ni få en demonstration nummer 2. För ni kanske inte har sett nummer 1 och ni borde kanske inte titta på båda. Men det här är alltså, jag ska demonstrera. Man sätter den här. Då kanske utan kläder. Och så. Tut-tut. Kan man ha nippfest? Eller ska man ha det som halsband? Tyckte jag. Vad fint. Fucking tråkigt att de här är precis lika dåliga. Kalendrarna alltså. Ja. 14! Mer kläder. Jag trodde väl inte att du skulle få mer kläder i den dyrare kalendern. Är det här samma som vi fick i den andra eller? Nej, men vad ska jag göra med den här? Jag förstår ingenting. Nu kom Harley och tittade på varför jag stonkar och stönar så förbannat.
Ja du, inte av den roliga anledningen, Ali. Lucka nummer 15. Kom igen nu då, den här är i alla fall tung. Nej, det är inte heller något roligt tror jag. Jag är så jävla besviken nu. Här vill man bara ha roligt hela vintern och vibrera och ha skoj. Glas. Penis. Ja. Det är hjärtan på den. Oh my god, den här ska jag ha fram i hyllan. Förlåt, men det här är faktiskt precis den typen av dekor som jag strävar efter att ha i mitt hem. Ärligt talat, en jävla glaspenis liksom med hjärtan på. Kall inuti tänker jag. Det kanske är en del av fascinationen. Jag vet inte. Är det inte lite? Är det bara jag som har såna katastroftankar? Pratade om det i förra videon när vi fick handcuffs. Det får vi säkert i den här skiten också. Att jag har lite panik, alltså jag kan inte släppa tankar på, du vet, att saker kan gå så himla fel. Du vet, mina händer kan ramla av eller, du vet, som en sån. Som en sån, ni vet. Jag älskar att jag sitter så här. Det är jättebra representation, Margareta. Men du vet, jag tänker bara att händer kan ramla av, typ som på tecknade filmer och sånt. Och allt jag tänker på är, jag tänker om den här exploderar upp i min fiffi liksom. Då blir det aldrig mer något liggande eller. Jävligt fin, ärligt talat. Jag undrar om jag kan sätta den här i en hylla någonstans i mitt hem. Och undrar hur lång tid det tar innan Fredrik ser det. Att det är en penis av allt. Det sitter ut som en penis. Ja, ja. Nu kommer folk tro att vi har glömt våra sexleksaker överallt. Man bara, det är mitt hem. Ja, vi fick i alla fall ingen glasdill då i förra. Oj, det gjorde jag inte säga. Ja, ja, fuck it. Jag har redan brutit allting. Jag sa väl kuk innan, nu gjorde jag det igen. Ja, ja. Det här är ett ringset. Nej men, åh herre. Ah, jag tror kanske, det här är alltså en ring för den snaben. Och jag tror kanske att man kan liksom sätta den på flera olika nivåer så. Men nu ska jag då kunna, det ser ut som galonbyxor fästen. Jag vet inte, jag blir typ stressad över att det är så mycket bös. Sen har vi fått en relaxer för bakändan igen. Det är alltså typ, jag vet inte riktigt, men typ lite som ett glidmedel fast för the behind, så att säga. Och jag har redan tjatat om det tillräckligt länge i den andra videon. Jag kan inte mer nu, jag orkar inte, jag kan inte vara mer investerad. Ah, här har vi också fått den som vi fick i sista luckan. Spoiler alert! På förra kalendern. Och det här är med laddare. Lufttrycksvibrator, vibrator som Satisfyer är kända för. Och det här är något av deras mer högkvalitativa, du vet, laddar ni här i silikonet, vattentätt, och det är då en lufttrycks. Och jag sa det innan att den här tror jag inte att jag skulle gilla på egen hand, men jag tror att jag skulle gilla den här med en partner, för den är så här liten och smidig. Jag tänker typ emellan två personer, du vet, whip it out under andra aktiviteter och så. Whip it out, det går bra nu. Jag bara whippar out saker tydligen. Jag, I'm that bitch. Tydligen. Ja, jag kan inte släppa glas till dem, så jävla fint. Tack för att jag får inredning utav Satisfyer. En massageolja, har vi någonsin gnällt över en massageolja? Nej. Och om det finns en risk att Fredrik tittar på den här och inte den första, så vill jag bara säga, älskling, kan jag få en massage när du kommer hem? Jag har så ont i mina axlar. Undrar den här luktar. Ingenting. Massage oil. Massage. Nu ska vi få någon mer bös, för det är en liten kalong. En liten kalenderlucka. Här var något som vi inte fick i förra. Det är jävla lite skillnad. Det tycker jag känns lite roligt i alla fall. Reindeer bullet. Det måste vara roliga namn på sakerna. Nej men, oh my god! Jultema! Jag älskar. Det här blir inredningen till jul. Oh my goodness. Men jag kör igång nu då. Oh, jävlar. Det ser ut som en kräfta. Den här tror jag på. Om man lägger de här små, de vibrerar satan, de här små. Det känns nästan som att de är så här. Okej. Okay.
Ja. Lilla reindeer, jag älskar. Okej. Wow, jag skulle precis gnälla över att jag gärna inte vill koppla mina sexuella vad heter det? Mina sexuella encounters med djur. Jag tycker det inte är nice generellt. Du vet att saker heter jämt saker som har med djur att göra. Och men den här, oh my god, cute as fuck. I'm keeping that one for myself. 21. Här är också tung. Jag har en sån här. Jag tror jag vet vilken det är. Jag har en sån här. Nu ska vi få en recension. Jag har exakt en sån här. Då tänker ni, är det bra eller dåligt, Margareta? Den här heter alltså Satisfyer Pro med G-spot. Så den här alltså är, som ni ser, ganska loose and shapey. Och här har ni lufttryckan. Så istället för den klassiska rabbiten, du vet, den här så suger den här samtidigt som den här vibrerar inuti dig. Och då tänker ni, men Margareta, båda! Ja, båda. Kolla. Ser ni? Vad roligt ni ska ha. Den här är faktiskt rätt dyr. Jag fick den utav en vän i inflyttningspresent. Jag vet att det är roligt, men det är ett stående skämt med några av mina vänner att Fredrik är borta så himla mycket. Så det är ett stående skämt, jag vet att, ja, skitsamma, jag behöver inte förklara, ni bryr er inte. Jättekul! Den här, och jag behöver inte ha, fick vi ingen laddare med? Nej, vi fick ju laddare i förra. Vi behöver bara ha en laddare till alla våra verktyg. This one, I think you will really like, cause I do. 22. I 22 så har vi någonting lila. Åh! Nu kommer ni säga, Margareta, hur många vibratorer kan man ha? Jag tror att jag har en sån här också. Det är en lejon, alltså det ser ut som en butterfly. Om det är den, ja. Nej, okej, okay. Det var inte en sån jag tänkte alls faktiskt. Det var inte en sån jag tänkte alls, men den ska alltså ligga. Tänk att den här ska vara vid öppningen. Och den här ska ligga upp mot din klitta liksom. Och så är det en sån här liten batteridriven succémaskin. Vi ska se här. Åh, det borde vi döpa om alla vibratorer till. Succémaskiner. Oj. Ser ni här då? Jag vet inte om ni ser. Det känns i alla fall, kan jag säga. Om man lägger den liksom. Tänk att det här då. Ja, jag kan inte förklara bättre. Men jag tror att ni kanske har imagination nog för det. Okej, det kommer ändå lite roligt här i slutet. Här har vi några mer bös då. Lucka nummer 23. Ah, den här undrade jag över innan. Är det någon av er som har någon erfarenhet av de här? Det här är alltså delay spray. Man ska spruta på snaben för att man inte ska komma lika fort. Jag har aldrig sett att, jag visste inte att det här fanns. Yes. Och lucka nummer 24 då är... Connect to the app for your new satisfier, för det finns ju då appar. Jag kan säga att de är roliga. Appsisarna. Det här är en little secret. Det är med kontroll! Okej, det här är då en sån här som man har, ni vet. Oj. Men gud, vad är det där? Oj då. Jag gissar att principen är ungefär lite grann som tidigare. Precis i mynningen och så uppe på... Men vad är då den här? Ah, det kanske för att... Jag vet inte riktigt. Men då är det i alla fall... Jag ska inte dra ut den här... det här är för batteriets skull i kontrollen. Men tanken är då alltså att du kan... Ja, jag behöver kanske inte berätta för er. The secret, så att säga. Kanske. Man kan alltså göra saker, kanske man kanske tänder till exempel på att göra saker bland folk eller public spaces. Tänk på att uppföra er bland andra människor så att ni inte gör andra människor obekväma. Och där har ni då alltså Satisfyers premium adventskalender. Och jag måste säga, det här blev ju i alla fall, även om det började jävligt rocky, så tycker jag att det blev jävligt mycket bättre. Vi har
Jag skulle säga spontant bara, alltså ärligt talat, jag fucking älskar glasdildon. Åh, jag får inte säga det ordet. Jag vill på riktigt, ni tror att jag skämtar, men jag vill på riktigt ha den här på min hylla. Mina systrar kommer direkt säga, klart du ska ha den på din hylla, Margareta. Och Fredrik kommer säga, åh Margareta, nej. Och så kommer jag ha den på min hylla. Älskar. Och som sagt, already know that I love this one. Och de andra, jättekul. Kul med den här secreten, tror jag många kommer tycka om. Och den här lilla jävla rainern, alltså så jävla otippat. Men jag fucking love it alltså. Så jävla roligt. Och sen så tror jag att det finns plenty of stuff in this one som ni skulle tycka om faktiskt. Så jag tycker faktiskt att den här blir bra. Jag tycker att den shapeade upp, men jag tycker fortfarande att naughty and nice varianten var bättre. Så är ni sugna på en 18 plus kalender utav dem som vi har, då tycker jag definitivt att ni ska fokusera på den, om jag ska vara ärlig. Sen är det här faktiskt en ganska, det är en ganska bra kalender måste jag säga. Inte en 10 av 10, men definitivt en stabil kalender. Just det, ni fick ju också den vanliga lufttrycken ju med hjärtat med ju. Ja, ah, men bra ändå. Bra värden då tycker jag. Kul att ni tittar då. Glöm inte bort att jag kommer tävla ut då de här två Satisfyers och svenska lärarna på min Instagram sen. Om ni är sugna på att tävla så får ni gärna gå och följa mig på Instagram. Och sen så hörs vi sen. Och tack Lastly för att jag fick den här. Och som sagt, kika jättegärna in Lastly både på TikTok och på hemsidan. De är så himla sköna. Dubbel bemening. Skön. Boom, boom. Okej, okay. Så jävla dad joke. Vi hörs.